Under en jaktfärd till Rautajoki upptäckte Lars Larsson av Lasso-släkten ett järnmalmsfält i nuvarande Masungsbyn. Den upptäckten gjorde att bygden här utvecklades i ganska snabb takt. Malm bröts och kördes på vintern längs älven med renar och hästar till Tonnefors och Palokorva. Där det nu bor människor sprang det för björnar, älgar, renar, lodjur och järvar. Vattnet i sjöarna var kristallklart. Skogarna sträckte sig vid omkring. Så småningom började det flytta folk upp till Tornedalen. Små byar växte upp. Kristendomen kom hit upp. Byarna blev större och större. Det byggdes skolor. Posten fördes upp för med häst, men senare byggdes det poststationer. På dessa villkor levde folket länge. Efter ett tag började skolor, affärer att läggas ned. Folk började flytta söderut. På väg söderut passerade de sjöar där vattnet var mörkblått och det flöt omkring en massa skräp. Sen när de närmade sig Stockholm så såg de inte ens sin egen hand framför ögonen. Det var så mycket avgaser. Stora klumpiga hus, miljontals bilar som spydde ut avgaser. Då tänkte de flesta, vi vill tillbaka till Norrland. Är ju något så annorlunda av folkadby, tycker du? Ja, inte avfolkade då, precis, men att det är ganska många som har flyttat härifrån. Mm. Vad beror det på? Ja, lite arbetstillfällen och dålig service. Mm. Vad tycker du att man ska göra åt det? Jag ska få hit mer arbeten. Mm. Vilka är det som kan göra det? Är det ni unga eller är det politikerna? Ja, politiken blev. Var hälsad vackra Tornedal vårt hem i höga nå. Du är för oss det bästa val på denna vida jord. Du Forea, var har jag kommit? Var är här födebygd? Här törs man inte gå ut, det luktar ju surströmming och varje nylar i skogen. Man måste ju ändå gå ut och se vad som hänt med bilen. Och om man ändå vore i Stockholm. Vad står det där? Vad står det? Hjälp! Vad är det som har hänt med bilen? Var är jag? Vad står det där på skylten? Det står ju något sand. Det är ju hur enkelt som helst. Jag får väl bli ute hela natten och sova i bilen. För här finns väl ingen hotell eller restaurang i en sån här ödebygd. Typiskt. Nu har vi både restaurang, hotell och bilverkstäder. Tror du inte vi har någonting här uppe, va? Följ med hem till oss och dricka en kopp kaffe. Jag tycker inte om kaffe med salt. Vi dricker inte kaffe med salt. Vi dricker med socker. Okej, men jag tänker inte börja frysa era lappkåter. Faktiskt bor vi i vanliga hus, precis som ni också gör. Okej, då jag följer med då. Inget annat att göra. Akt 2.
hemma hos Selma och Fridolf. Kom in, kom in. Pappa, får jag ringa till Göteborg för hennes bil har gått sönder? Varsågod och sitta och dricka en kopp kaffe. Och vad tjusigt ni har det. Och jag som trodde ni bodde i Lappkåter. Varför inte på jobbet så här på dags? Jag är arbetslös. Du är väl en sån där som lever på socialbidrag. Bara sitter hemma. Här kan man ju inte vara och lyssna på henne. Bäst att man går ut. Vet inte du att det är härifrån ni får av vattenkraft och elström så ni kan titta på tv? Och förresten, Malmen också. Nej, det är absolut inte sant. Vi har ju elcentralen i Stockholm. Och försök inte luras med mig. Nu kan ni ha det så bra där nere, för nu har jag klippt av huvudströmmen till södra Sverige. Nu får ni att sitta där och titta på en bläcksvart tv och frysa. Nåväl, det gick som det brukar gå när man kommer hit söderifrån. Elsa blev kvar och träffade Oskar, och nu låter det så här. Oskar, du är min ögonsten. Elsa med dina bruna ben. Oskar, du är så mjuk och len. Och jag som är så klen. Kan ni berätta lite om den här Kasperteatern som ni har gjort? Ja, först samlade vi in idéer om fördomar om Tornedalen. Hur gick det till sen? Sen hittade vi på orden. Sen hittade vi på ord. Och därefter gjorde vi dockorna bakgrunden. Sen hittade vi på orden till dockorna. Varför lät ni Elsa stanna kvar här i Jonas Vando? Jag hade tänkt att hon skulle trivas bättre här i Jonas Vando än i Stockholm. Har ni träffat någon sån här som Elsa i verkligheten? Jo. Har du träffat Elsa i verkligheten? Inte Elsa, men andra. Vad ska man göra åt de här fördomarna som finns om Tornedalen? Man kan be dem komma hit och se hur vi har det. Han skogsväg som gick och körde med mopeder så långt det gick. Fint väder! Så vandrar vi dit fram till sjön. Packade vi upp grejerna och satte på drag. Killarna stack runt sjön och ska gå och kolla på en annan sjö. Det var ingen hugg. Mats hade en liten abborre som följde efter dragen. Men abborren trodde att det var någon kompis att leka med. Så kom vi tillbaka och gjorde upp en eld. Koka kaffe och grilla korv. Satt vi och snackade.
meningen att det skulle bli kaffe, men det blev inte. I skolan har vi fritt valt till skytte på fredagar, 100 minuter. Och ibland, som på friluftsdagar, så kan vi gå ut och skjuta med mauser på skjutbanan. Det finns olika åldersgrupper, det är väl 14-16 år. Man får skjuta med stöd och skjuta med armégivär. Det finns två olika, M96, gamla hemvärnsbössor. De är lite billigare, sen är det Carl Gustav. 63. Uppfattat. En träff, en etta. Resten travelträff. Uppfattat. En åtta, två sjuor och två sexor. Tror du att den här stora naturen omkring här påverkar människorna på något sätt? Som bor här? Jag vet inte, det är ganska fritt. Mm. Och sen är det ren luft. Och sen finns det en del jordbruk här uppe också. Kan du berätta lite om det? Det är några kor har. Och det är många som har slutat. Jag har inga kor, sålt kor. Varför har de slutat med jordbruket, tror du? Lönar sig inte. Flytta till städerna. Få bättre jobb. Mm. Skulle du själv kunna tänka dig att hålla på med jordbruk här uppe? Jo. Varför tror du att det skulle gå bra? Det skulle vara fint att ha här. Mm. Är det små eller stora jordbruk? Det är små. 5 kor kanske. Mm. Men kan man leva på det? Jo, man går väl. Man har bidrag från staten. De flesta syskonen som jag har flyttat bort. Det är bara jag och mina 2 yngre bröder kvar. Vad har du för drömmar och förhoppningar på framtiden? Ja, jag vill väl bli lycklig. Få ett bra jobb som jag trivs med. Tjäna mycket pengar på det. Mm. Är det viktigt att man tjänar mycket pengar? Ja, det... Det är kanske lika viktigt att man trivs med jobbet, förstås. Ja, det är det nog, men... Men om man ska leva bra så måste man ha mycket pengar. Mm. Så man kan inte fortsätta med jordbruk här uppe om man är som dig? Det lönar sig inte? Det lönar sig inte. Vad tror du att det beror på? Ja, det blir så långa transporter för, med mjölken. Mm. Vad odlar ni för något här på gården? Vi odlar svartvinbär och raps. Och jag har lite varje rotfrukter. Mm. Kan du berätta lite om jobbet? Hur det är så där varje dag? Ja, på sommaren var det bara att stiga upp så där 7-8 på morgonen och gå dit bakom ladugården och slå ut spikar, rensa bräden och lite varje. Är det ett hårt jobb? Det är hårt. Det är inte så mycket att göra i den här byn, så vi brukar samlas några stycken, det var en 4-5 mopeder. Åker vi runt på byn, så har vi någon i skjutsen. Åker vi runt lite varstans, så går vi in till någon och dricker kaffe och sen får vi runt en timme igen. Det är inte alla som gillar det när man får runt byn här på natten. Man har inte så mycket annat att göra. Är ni inte för unga för att åka moped? Ja, det talar vi inte om i tv hur unga vi är. För snuten tar oss. Samlas ni alltid här vid kiosken? Ja, för det mest. Varför det? Ja, det finns väl ingen annan plats att samlas på här. Det är väl den bästa plats. De flesta kommer hit. Men när ni inte står här, vad gör ni? Ja, då är vi väl ute och kör moped. Och så... Ja, vi hälsar väl på kompisar i andra byar och sånt där. Ni har ingen samlingslokal någonstans? Nej, det har vi inte. Ni som inte har någon moped, vad gör ni då? Ja,
och åker med de andra. Då åker ni två och två? Ja. Får man göra det? Nej, det är ingenting annat att göra. Men här är det mer fri. Man kan springa i naturen. Och på kvällarna kan man se midnattssolen. Men att man saknar som en liten gård. Man har ingenting att göra här på kvällarna. Vad gör ni på fritiden? Ja, vi sitter hemma och läser eller hjälper till med någonting. Eller också är på byn. Mm. Kunde man inte ordna något? Jo, man kunde ju ordna fritidsgård. Man kunde sitta och snacka och spela skivor. Mm. Är det svårt att få en fritidsgård hit? Nej, jag tror inte. Det är bara att hyra ut något ställe. Alltså, vi grabbar som inte är idrottsintresserade. Alltså. Vad ska vi göra? Inte kan man gå alltid ut i skogen och fiska, sitta och fiska. Man blir less på det också. Ni måste se till att ni får en organisation som ordnar med fritidsaktiviteter. Det är ingen brist på lokaler, det måste vara bara en organisationsfråga att de ställs till förfogande. Mm. Men hur ska vi få den? Hur ska vi få den? Ni måste ge bidrag. Bidrag får alla organisationer med ungdomsverksamhet via fritidsnämnden. Men det finns ingen sån där... Ni måste skapa organisationer. Ja, men det är svårt. Och ledare. Vi kan inte alltså sitta i Pajala och styra allt det här. Det är helt omöjligt. Om vi får ledare till exempel, hur gör man sen då? Så går vi till kommunen och säger när det går. Ja, det är ju organisationens sak då att gå till fritidsnämnden och begära bidrag för denna verksamhet. Och så säger de nej. Nej, så blir det bara nej, nej, nej. Det kan de inte göra. Reglerna så att organisationer med ungdomsverksamhet ska ha bidrag. Men ni får också säga, ni får ju säga något till fritidsnämndet. Då får man något till. Vi kan ju lägga fram ett förslag. Det är nog inte så att de inte har fått. Alla organisationer med ungdomsverksamhet har fått bidrag via fritidsnämndet. Men ska man inte kunna göra, skulle kunna göra någonting utav Folkets hus? Den här källan, de har ju en lokal, man använder den så god som aldrig. Det finns ett litet kök där. Det finns bord. Sen finns det lite, så man kan ha en liten styr och alla i middag. Det är en fin lokal. Det finns toalett och allt. Men det har man använder ju inte ens någonting. Inte vad jag vet. Men du kan ju ge fram förslaget i alla fall, att det finns lokaler, allt färdigt. Ja, vi får se om vi kan ordna det. Jag kan inte lova nu, det beror på vad det kostar. Vi vill ha en ungdomsgård. Nonno, jag får se vad jag kan göra. Får vi någon ungdomsgård då? Vi har inte haft tid att undersöka saken. Kom igen nästa vecka. Nu ska vi ha en ungdomsgård. Nej, nej, nej. Jag har inga pengar. Ge av. Häng med nu. Vi måste kämpa. Det är väl ingen idé. Jo, kom nu. Och följ med. Nu ska han få. Sista chansen. Nej, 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 nej. Parkalombolo är en liten by som ligger några mil norr om Jönsandå.
Jag tror att i Parkarombolo finns bara några enstaka hus om 30 år. Ganska många unga flyttar bort och de gamla bor kvar. Skolan är nedlagd. Det finns bara några människor. Det är kallt och dött i byn Parkarombolo. Här i Parkarombolo finns två affärer. En affär heter Heikis och den andra affären heter Matsons. I Heikis affär finns läsk, godis, toalettpapper, diskmedel, frukt och mycket annat. När jag brukar vara i affären brukar jag bara köpa godis. Heikis affär är inte stort. Den är likadan som ett vanligt hus. De som brukar vara i affären är tre stycken. De heter Isak, Berta, Sanni och ibland brukar Ringe vara där. Heikis säljer torkat kött. Vi har varje fredag bastu. Leif tänder eld i spisen. Sen tar man av kläderna. Sen går man in i bastun. När håret och kroppen är torrt, då sätter jag på kläderna och äter lite mat så jag orkar. Man sover bättre när man har tvättat sig. Nu är det vinter. Nu är vi på rengärd. Renarna ska märkas, en del renar ska slaktas. Kupparna kastar lasso runt renarnas hals för att få dem fast. Sen drar man in dem på sidan av stora hagen. Sen slaktar man dem. Vi som bor i Parkarombolo och går i skolan genom Sanda och åker skolbuss dit. Det blir 10 mils resa varje dag. Älvarna här omkring genom Sanda flyttas mycket timmer. Timret flottas längs älven ner till havet där industrierna ligger. Också blir det tidningar, toalettpapper, möbler och alla slags varor av stockarna. Ibland fastnar timret i älven, kanske många tusen, och då säger man att timret bryter sig. Då blir det ett hårt jobb för flottningsarbetarna att få loss alla stockarna.